drar igång här. Vi kommer nu att komma in på forskning och den praktiska genomförandet. Och vi kommer att träffa Maria Johansson som är professor i miljöpsykologi vid Lunds universitet. Vi kommer också att få höra ifrån Åsa Valdo som är forskare vid miljöpsykologi, också Lund. Och sen så kommer vi att få se och höra här i början Alexia Neimane som är biträdande statsveterinär och viltpatolog. Jobbar då tillsammans med Erik som vi hörde alldeles nyss. Och det blir ett samlat paket där vi kommer att få både föreläsningar och workshoppa lite grann. Så ni kommer att bli indelade i grupper. Även ute i Zoom så kommer ni att bli indelade i grupper sen när vi har lyssnat på presentationerna. Och kom ihåg här att det kommer också att finnas kaffe under den här workshop-tiden. Så upp och rör på er lite grann sen när ni har lyssnat och när vi går ut i workshop-sektioner. Kaffet finns här utanför och för er på digitalt deltagande så får ni hämta en kopp i köket eller liknande. Bra, tack så mycket. Och då tänker jag att Alexia, du får köra igång. Tack. Ja, Alexia heter jag. Jag jobbar med Erik på SVA. Jätteroligt att vara här och berätta lite om ett forskningsprojekt som vi har haft tillsammans med Lund universitet. Vi är ett helt gäng som har varit inblandat i projektet. Och det syftar till att veta lite mer vilka djur som kommer in till SVA för undersökning, vem bidrar och varför. Och för att kunna ta oss framåt i viltsjukdomsövervakningen behöver vi behöver veta mer om vad vi har i nuet och vad vi har för ett underlag för att kunna vidareutveckla vårt arbete. Och projektet var finansierat av både Viltvårdsfonden och Svenska Jägareförbundets forskning 20. Väldigt kort om upplägget idag. Jag kommer lite grann gå in på viltsjukdomsövervakning och medborgarforskning. Och sen kommer jag bara presentera de resultat som handlar med de workshopsfrågor som vi kommer att jobba med senare. Vilka djur kommer till SVA? Och sen, vem bidrar? Och där kommer vi ta en titt på de som rapporterar in fynd. Vad motiverar människor att skicka fallvilt till SVA? Åsa kommer ta över där. Och sen Maria kommer leda oss genom workshopen. Att delta i viltsjukdomsövervakningen. Vad har vi för möjlighet? Vad har vi för hinder? Och vi kommer sammanfatta på slutet. Ja, så vi hörde från Erik om vår fallviltsundersökningen. Men bara en refresher här. Medborgarforskning skulle man kunna definiera som en samverkan mellan de frivilliga och forskare. Och just i vårt sammanhang, det är allmänheten som bidrar till forskning och kunskapsuppbyggande. Byggnad, antingen genom att skicka in rapporter, prover eller djurkroppar till olika av våra viltsjukdomsövervakningens initiativ där Erik gick igenom flera. De kan bidra med vår riktad övervakningen. Till exempel någon plockar rävbajs ut i fältet för att hjälpa oss kartlägga rävens dvärgbandmask. Men superviktigt att vi har hjälp från allmänheten när det gäller sjukdomsövervakningen av fallvilt. Vi är helt beroende på att någon där ute noterar någonting avvikande. Ett dött djur, ett sjukt djur eller en avvikande fynd. Ta kontakt med oss. Vi får in den för undersökning. Ställer en diagnos. Och då blir det vårt underlag för viltförvaltningen. Och vi behöver förstå det här bättre. Det finns ganska många fördelar med medborgarforskning och viltsjukdomsövervakningen. Vi får en ökad täckning i landet i tid och rum. Det är betydligt mer kostnads- och resurseffektivt. Ju fler rapporter vi får in, desto större den möjligheten finns att vi kommer upptäcka en ny sjukdom eller ett nytt hot. Det ger möjlighet till folkbildning, informationsspridning, omsesidig lärande, vi lär av varandra och även ökad tillit från allmänheten till vetenskap i stort men även de förvaltningsåtgärder som kommer tas på grund av det här arbetet. Det också finns begränsningar. Det är iakttagare baserat vilket är bra men även utmanande. Vi kan inte styra över vad man där ute
tycker borde rapporteras in och skickas in. Det finns en liten bias där. Och det är därför utmanande också att få in mindre synliga djur, mindre karismatiska djur för undersökning. Det finns flera praktiska utmaningar som vi kommer att jobba med senare. Och det också kan vara svårt att bevara den engagemang som finns hos allmänheten som frivilligt bidrar. Så hur ser det ut för oss här med vår medborgarforskning och viltsjukdomsövervakningen? Det här tvärvetenskapliga projekt som jag inledde med har två stora delar. Den första, vi tar en tillbakablick och vi försöker reda ut vilka djur utgör underlag för vår viltsjukdomsövervakningen. Vi kollar tillbaka det som har kommit in från 2010 till 2020. Och sen, eftersom vi är så beroende, framförallt med fallviltsundersökningen på människor bakom, vi vill veta vem de är, varför de bidrar och vad de upplevde hindren. Vad har kommit in under 2010 till 2020? Om vi kollar på den gröna delen, det motsvarar fallvilt. Alla hittade sjuka eller hittade döda djur som har tagits emot av SVA och undersökt. Och då har vi nästan hälften av vår viltsjukdomsövervakningen därifrån. Och den här är superviktigt, kommer ihåg, att upptäcka nya saker och nya hot. Och sen har vi ungefär en tredjedel som kommer från andra forskning och riktat övervakningen på den allmänna vilddjurspopulationerna, inte från de sjuka eller hittade döda. Och sen har vi vår stora rovdjursprogram, nästan 20%. Och totalt sammanlagt var det 27 575 djur som har ingått här. När vi går tillbaka till fallvilt, vilka arter får vi in och hur ser geografisk spridning ut? Under den tidsperioden var det 55% däggdjur som undersöktes och 43% fåglar. Men den största andelen av djur som kom in faktiskt var rovfåglar, 22%. Och det har delvis att göra med att de flesta rovfåglar också tillhör statens vilt. Och därför har vi ett verktyg faktiskt att få in de kropparna för undersökning. Men hjortdjur, det var den näst största kategorin. De var 18%, därav 12% var älgar. Harar och kaniner också, ganska många kommer in. Vildsvin på den här tiden, lite längre ner. Men kanske lite inte så karismatiska gnagare, bara 1,8%. Och kräldjur och groddjur, vilket är verkligen viktigt för att se hur miljön mår. Vi får väldigt få av sådana djur in. Så fallviltsundersökning väldigt bra för vissa arter, men utmanande för andra och vi behöver andra verktyg där. Hur ser det ut geografiskt? Här är en heatmap. Kanske inte så överraskande, men desto rödare, desto fler fall som kommer från det området. Och vi har en stor rött cirkel kring Uppsala, men även, så folk kanske vet mer om SVA. Vi också har Stockholm här, ganska mycket som bor av Sverige bor i Stockholm med omnejd. Och vi också har de praktiska utmaningarna, inte så utmanande när man kan köra in ett djur. Om vi kollar på var man skickar in i relation till vart man bor, då har vi tagit på kommunnivå hur många fall har skickats in per 1000 invånare. Och där ser vi en liten annan bild. Där ser vi faktiskt att norra och nordvästra Sverige superbra. Desto mörkare, desto fler fall därifrån. Och vi har fått in mycket i relation till invånare från de områden. Uppsala och Stockholm fortfarande ganska bra. Och även Gotland och Öland. Men vi har en jättestor hål här i södra och sydvästra Sverige som vi nu har underlag för att kunna täppa. Mm.
Men vi också har, så vi vet att luckor finns. Vi vet att vi har lite, vissa arter kommer in mer än andra. Vi har inte ett gemensamt geografiskt täckning. Men vi också har olika verktyg som vi kan använda för att täppa hål. Vi har andra initiativ som till exempel forskning, riktad övervakning, där vi kan täppa hål på fallvilt. Vi kan göra riktade insatser, kanske uppmana folk i vissa områden att skicka in. Vi kan använda oss av lagstiftning, till exempel statens vilt. Men oavsett, det är de frivilliga som är där ute och bidrar som är de viktiga och spelar nyckelroll. Och därför lämnar vi tillbakablicket och går lite framåt. Först ska jag börja med att snabbt redovisa vår enkätstudie. Och det här studien gjordes i samband man kunde anonymt delta när man rapporterade in ett djur. Och syftet var att veta vem som rapporterar, var, vad, när, varför. Varför kommer Maria prata lite mer om sen. Och även, har du möjlighet att skicka in djuret om vi vill ha den för undersökning? Enkäten gick på drygt ett år där och vi fick in 1164 svar. Så vem rapporterade in eller vem som svarade på enkät? 57% var som jag, 41-65 år gamla. 61% som svarade var kvinnor. Men 85% rapporterade för första gången. Det var bara 15% som faktiskt hade gjort det för. Och så då vi var nyfiken. Hur visste ni att SVA vill ha en rapporter? 6% genom sitt yrke, 22% hade vetat länge. Men en hel 51% googlade fram det, för de visste inte om det helt enkelt. Och vad fick vi in under den tiden? Då hade vi lite annorlunda med fåglar och däggdjur, med rapporter. Men vi också hade den mest omfattande fågelinfluensautbrott någonsin under den här tiden. Men när vi också kollar på däggdjur, då har vi ungefär samma fördelning. Hjortdjur var den nästan en fjärdedel var hjortdjur som rapporterades in. Harar och kaniner ganska många också. Men precis som för vad vi har fått in, bara 1% kräldjur, groddjur har rapporterats in under den här perioden. Vi var också väldigt nyfikna om var hittades djuret. Och faktiskt den vanligaste platsen var på privat tomt. 20% strand eller vatten, kanske på grund av fågelinfluensa. Och sen hade vi andra uppdelningar. Och vi också vill veta i vilket sammanhang man hittade djuret. Och kanske inte så anmärkningsvärt att det var på privat tomt. En tredjedel var faktiskt i hemmet. Och det kan bero lite på att man tillbringar ganska mycket tid i hemmet. Men kanske man också känner ett lite större ansvar för det som finns runt omkring. Jag kan säga i samband under jakt var det ungefär 3,4%. Och det fanns lite skillnader mellan djurkategorier och köns fördelning. Men egentligen, det var hur det såg ut överlag. Den här frågan kommer vi tillbaka till. Men vi frågade, har du möjlighet att skicka in djuret om vi vill ha in den? Nästan hälften faktiskt sa ja. Men direkt hälften kunde inte. Och den absolut största anledningen till varför de inte kunde, de saknade bra förvaring, frisförvaring. Och sen, de vill eller kan inte hantera ett dött djur eller var tillfälligt på platsen. Men som sagt, vi kommer tillbaka där. Och nu eftersom jag har inte tagit varför-frågan, men jag lämnar lite motivation om att skicka en över till Åsa. Om det finns någon brinnande frågor, har jag typ en minut, annars tar vi alla frågor vid sammanfattningen. Nej, okej, då lämnar jag över till Åsa. Och min klocka går där. Ja. Har du mycket? Ja, det hoppas jag. Åsa Wall heter jag och tillsammans med Maria så har jag då fördjupat mig lite grann kring det här med vad som motiverar människor att skicka in fallvilt till SVA.
Så vi tittar mer på människorna och deras motivation. Bara lite kort om hur vi har gjort detta här. Vi har utgått från en teori som heter Self-Determination Theory. Och det är kort lite hur man kan förstå motivation från inre till yttre motivation och hur motivation regleras hos individen. Vi använde oss av fokusgruppsintervjuer för detta här. Och då försökte vi träffa så många olika typer av människor som möjligt som hade skickat in till SVA vid flera tillfällen djur. Och det var jägare, både de som gör det inom ramen för sin tjänst och fritidsjägare. Det var viltrehabiliterare, viltvårdare och så vanliga svenskar, om man får säga så, som vi inte visste riktigt vad de hade för motivation och så. Vi försökte variera också närhet till Uppsala och till SVA, och det blev både onlinegrupper och på plats då. Sammanlagt 29 personer och vi hade 6 sådana här fokusgrupper. Och när vi då analyserar dem så använder vi oss av någonting som heter reflexiv tematisk analys. Och vad det betyder är att man helt enkelt går igenom det här intervjumaterialet och så söker man efter teman i detta här, där man försöker se vad det är meningsfullt för de här personerna. Vad finns det för gemensamma mönster i det de har sagt? Och då landade vi i 4 teman som jag ska gå igenom lite noggrannare här. Man kan säga att det är ingen rangordning i de här temana på något sätt, och det är inte så att om man bekänner sig till det ena så kan man inte vara i något annat, utan detta ska ses som olika sätt att förstå människors motivation till detta här. Och den första då, uppskattning av naturen som en självklarhet. Ja, i de här intervjuerna med de här personerna så framkom det att de hade ett mycket starkt, ofta livslångt naturintresse. Det var inte ovanligt att de hade blivit introducerade som barn redan av någon släkting eller så och fått lära sig om djur och natur. En respekt för allt levande och en vilja att värna och skydda djur. Man kan säga att natursynen var som en del av deras identitet faktiskt. Så att det fanns en stark inre motivation att skicka det här fallviltet till SVA. Den drivs av övertygelse om vad man tycker är rätt och viktigt. Man ser det här som en självklar handling, att kan man göra det så ska man göra det. Ett uttryck för det egna jaget, så att säga. Ett exempel på det, hur det kunde låta, är då: jag har alltid varit naturintresserad, väldigt. Hade en mormor som visade mig allt i naturen, och det var insekter och växter och fåglar och allt möjligt. Så för mig är det en naturlig del. Det är lite så tongångarna gick när vi pratade om det här. Nästa tema handlar om spridning av smittsamma sjukdomar som hot. Det fanns en oro för det här med att de här smittsamma sjukdomarna, att de skulle spridas. Och det baserades på en omtanke om djuren, påverkan på ekosystemen och i förlängningen även människors hälsa. Man såg det som någonting som kommer utifrån, som hotar sprida sig in över landet. Och jag tyckte den här bilden var lite talande, just att det är afrikansk svinpest då, som är på väg in och hotar oss. Man tyckte det var viktigt med en tidig upptäckt där, och man har en stark drivkraft att upptäcka och hindra spridningen av detta här. Och här finns också en känsla av ansvar kopplat till det, där man givet ens förutsättningar, där man ser det som att man spenderar så mycket tid ute i naturen, man som jägare eller så, och då har man också ett extra ansvar, för det är sannolikt att man hör till dem som kan upptäcka detta här tidigt. Så att det fanns en tydlig länk mellan det här upplevda hotet och handlingen att skicka in till SVA. Och motivationen handlar om att ta ansvar och hindra spridningen. Och vi har ett exempel på det också. Min grund är väl egentligen att jag är otroligt naturintresserad från första början. Och rätt så bekymrad över de sjukdomar som är på väg in över landet och som står och stampar vid gränsen och som redan nu är i landet. Så jag ser det som otroligt viktigt att man drar sitt strå till stacken. Nästa
tema handlade om nyfikenhet kring dödsorsak. Hos de här personerna som jag träffade och pratade med så fanns det ett genuint intresse, nyfikenhet kring och sökande efter kunskap. Man ville förstå och lära sig mer om vilt och om naturen och så. De kallade detta för att det var vårt egen intresse. Man ville veta och lära sig mer. Alltihop manifesterades i sökandet efter dödsorsaken. Man ville veta varför just det här djuret som man hade hittat, varför hade det dött, den här nyfikenheten. Och det är ju viktigt att säga att det är en misstanke utifrån den kunskap som de har, den erfarenhet som man har, att man faktiskt uppfattar att här är någonting som är lite misstänkt. Så att kompetensen är en viktig faktor där. Och den här feedbacken som SVA levererar så småningom är därför jätteviktig. Jag kan inte betona det nog hur viktig den är. Den kan antingen fungera som ett bevis. Jag gjorde rätt bedömning när jag stod där ute i mörkret. Eller så kan den bidra till mer lärande. Att man faktiskt lär sig något nytt. Att aha, det var så här. Så att man såg det som oerhört positivt att få den återkopplingen. Så att nyfiken. Het och vilja att lära sig, det är en stark motivation till att göra detta här. Och där är också synen på den egna kompetensen viktig, att man har en kunskap om detta när man börjar. Och ett exempel på det ska ni få. Jag känner mig liksom tillfredsställd när jag skickar in ett djur och så får man en sån här rapport med svar. Att här är det faktiskt några kunniga som har slagit fast den diagnosen. Eller den här älgen hade nedslitna tänder. Eller det var fel på det här organet, eller vad det nu kan vara. Och det blir en väldig kontrast mot att man går runt ensam med sina tankar och gissar. Eller sitter och snackar med gubbar som inte riktigt vet utan går på magkänsla. Det där njuter jag enormt av. Jag vill ju förstå mig på det här och hela tiden lära mig mer. Ja, det dök upp ibland de där gubbarna kan jag säga. Det sista temat som vi tyckte oss se i de här intervjuerna handlade om att bidra till något större. Det fanns en stark drivkraft att vilja bidra, att göra det som är rätt. För att man kan helt enkelt. Kan man så ska man. Det man bidrar till, det var ganska abstrakt. Ibland så sa man till naturen, ibland sa man till forskningen och ibland var det samhället i stort. Så det var inte så där jättespecificerat, men det var någonting utanför en själv. Och här är det viktigt att påpeka att de drevs inte av något tryck från omgivningen att de hade personer runt sig. Jag trodde annars att jägarsamhället kanske var på varandra eller sådär. Men tvärtom så sa man att man gjorde detta trots vad andra tyckte många gånger. Andra tyckte att ska du verkligen skicka in det där djuret, och så gjorde man det ändå. Så de har liksom inte en yttre påverkan på det sättet, men de känner ändå, har en känsla att ingå i något större sammanhang. Så här kan man säga att handlingen motiveras av en känsla av meningsfullhet, att göra rätt, att det får en att må bra. Det är ett syfte med det. Och i förlängningen att man lever ett meningsfullt liv helt enkelt. Ett exempel på det. Men jag tänker också rent filosofiskt. Vi gör ju det här för vårt engagemang och intresse i detta. Men vi har ju också ett ansvar för det som kommer efter. Så det finns djur kvar i framtiden, för nästkommande. Så mina barnbarn till exempel ska ju också ha djur att beskåda. Så ska vi summera lite grann här då, som ni har förstått. Den här handlingen drivs av en stark inre motivation. Det finns starka grundläggande värden där naturen är central som bygger upp detta här. Men också som vi har sett då, det här upplevda hotet, känslan av ansvar, nyfikenhet, vilja att lära sig och att kunna bidra till någonting utanför en själv. Så att den här handlingen, den är liksom inte bara en handling, utan det är någonting som uppfattas som meningsfullt och som faktiskt en del av den egna identiteten. Nu ska vi be Maria komma upp så ska vi få prata lite om detta här allihop. Hej, det är jag som är Maria Johansson. En del av er har säkert träffat mig i andra sammanhang, andra djur och så vidare. Nu har jag varit med och jobbat i det här projektet kring fallvilt. Och vi är lite nyfikna på att prata med er om det.
lära oss lite mer utifrån era erfarenheter kring det. Vi har byggt upp en workshop kring det här. Där vi tänker att syftet är att öka kunskapen om de hinder och möjligheter som finns för att utveckla viltövervakningen i Sverige. Och som ni såg från Alexias bilder så var den där mittpunkten i Sverige. Det var överrepresenterad på vissa håll. Men hur kan vi jobba för att få en bättre täckning över landet? Och också en bredare representation av de arterna som kommer in. Med målet att då att kunna öka möjligheten att identifiera, prioritera och faktiskt lägga tid, kraft och ekonomi på att undersöka de fallen som är relevanta. Så det är vår förhoppning att vi som ett avslut i det här forskningsprojektet som är på väg att slutrapportera här under våren, att vi ska få möjlighet att ta med era tankar och inspel kring detta. Så här har vi tänkt oss upplägget här den närmsta tiden. Vi har delat upp workshopen i två olika teman. Ett första tema som handlar just om det här med att stärka motivationen. Ni hörde att det handlar väldigt mycket om den inre motivationen. Det är det som driver människor som är engagerade idag. Vi gör en kort forskarintroduktion. Jag kommer att göra den första här. Och sen så är det så fiffigt att ni är placerade kring bord nu. Och Sara bad er också att flytta omkring lite så att ni inte bara satt med era kompisar. Så att vi får en diskussion och vi kommer till be er att skicka in svar i Mentimeter som ett underlag för att samla in er kompetens. Någon form av bensträckare och sen kommer vi till komma in på ett andra tema som handlar mer konkret kring hur vi kan undanröja de här praktiska hindren som det kan innebära att ta hand om ett dött djur, paketera det och skicka det till kollegorna på SVA. Samma upplägg kommer att bli lite mer introduktion då av Alexia och Åsa och sen en gruppdiskussion. Så jag hoppas ni är med på det här upplägget, införstådda i vad som kommer att hända och vad som förväntas av er. Då kliver jag in en liten sväng här och riktar mig till er som sitter digitalt. Ni kommer då att också jobba i grupper och ni kommer att bli skickade eller ha möjlighet att gå i de här grupperna. Vi kommer också ha ett antal personer som är skribenter, men kolla av det i samband med att ni är i gruppen om ni har en sekreterare eller skribent med er. Så att ni behöver göra någon form av dokumentation och i samband med det så kolla av att ni faktiskt har med er någon som dokumenterar. Bara lite input till er som sitter digitalt. Superbra, då är alla med hoppas jag. Både här inne och ute. Det här med motivation, det är någonting som vi från miljöpsykologihållet är särskilt intresserade av. Vad händer inuti människors tankar, känslor och vad är det som driver oss till handling genom det? Som jag sa så har vi, eller som Åsa sa rättare sagt, så har vi jobbat med det som kallas för self-determination theory. Tanken bakom den här teorin är att vi kan drivas både av väldigt inre drivkrafter, det som bara ger oss glädje i vår vardag, till att vi är väldigt externt motiverade. Att det finns lagar som vi måste följa, att det finns ekonomiska incitament och så vidare. I enkäten som Alexia berättade om här så fick vi möjlighet att stoppa in några frågor som handlar om varför man valde att rapportera. Och det underlaget som finns här är 822 personer som hade svarat på alla de här frågorna. Vi frågade människor i vilken utsträckning det handlar om nyfikenhet och intresse. En vilja att bidra till det här större sammanhanget. En oro och rädsla för sin egen del eller för djurens del. Att man kände förväntningar från andra nära i omgivningen. Det kan ju handla inom den organisationen eller den arbetsplatsen man jobbar på. Att man hade hört en mer generell uppmaning från SVA eller från annat håll.
att man uppfattar att det var en skyldighet enligt lag, där det är det för vissa djur, men det här handlar om vad människor föreställde sig, för det var inte en perfekt match där. Att det var en del av ens yrkesuppdrag, eller helt enkelt bara att man var intresserad av att få bort djuret. Vad som var intressant här är att de här resultaten, de överensstämmer ju väldigt väl med det som vi fick från intervjuerna. Det vill säga att det handlade väldigt mycket om nyfikenhet, intresse och att man vill bidra. Vad vi kan formulera som en inre motivation, intrinsic motivation. Däremot så var det väldigt lågt skattat på det som handlar om att det var en del av mitt yrke, uppmaningar eller skyldighet enligt lag. Det som tydligt är yttre drivkrafter för det här. Så som systemet är uppbyggt idag så bygger det väldigt mycket på människors inre drivkrafter. Och hur kan vi då jobba för att stärka den biten? Som Alexia sa så var vi också lite nyfikna på det där. Ja, men är det någon skillnad mellan om man hittar djuret hemma vid på tomten eller på vägen till och från hemmet? Eller om man hittar det när man vistas ute i naturen, utflykter och så vidare. Vad vi så tydligt skillnader var att de som hade sagt att man rapporterat att man hade hittat hemifrån, ja, då var det mer att det var förväntningar från människor omkring en på att rapportera det. Att man hade sett någon uppmaning kring det eller att man uppfattade att man hade någon skyldighet att rapportera det. Medan de sakerna som hade väldigt mycket med den inre drivkrafterna med nyfikenhet och vilja bidra, där ser vi inga skillnader utifrån vad man har hittat det. Och om vi då tittar på det här när vi pratar om den inre motivationen och enligt de här teorierna, ja, då ser vi att det är tre olika komponenter som är oerhört viktiga. Och de är oerhört viktiga oavsett sammanhang. Det kan hända att det var någon som var på den här konferensen förra året och jag hade en liknande tratt. Så från ett psykologiskt håll så spelar inte det någon roll om det handlar om fallvilt eller klövvilt som i det fallet. Ja, men det handlar om vår möjlighet att utveckla vår kompetens efter vårt personliga intresse och förmåga. Som Åsa var inne på, det här vikten av att faktiskt få veta, lära sig mer om det och kunna få den här återkopplingen. Det handlar om att få känna tillhörighet till ett sammanhang, att vara en del av ett socialt sammanhang där jag har ett värde, jag har en plats, andra ser och hör mig, jag blir bekräftad. Men också utifrån de här två aspekterna så är det lika viktigt att jag har förutsättningar att agera självständigt och enligt mina personliga värderingar. Och att jag får lov att göra det och få en återkoppling på ett empatiskt sätt. Att lyssna på mig och få den här tillbakakopplingen. Vi tänkte här i den första delen av workshopen att grotta lite mer i vad ser vi att vi kan göra för att stärka de här komponenterna som har med den inre motivationen. Så vi är intresserade av vilka strukturer kan du bidra till att utveckla för att stärka ett personligt engagemang för att rapportera fallvilt i den organisationen du jobbar i, inom dina egna arbetsuppgifter. Eller kan du se något sätt som SVA skulle kunna agera för att hjälpa till i detta? Den här andra delen som handlar om det där steget att inte bara ha identifierat ett djur och känna att det här kanske jag behöver hantera, ta någon kontakt kring, utan också att komma i direkt kontakt med SVA och skicka in djuret. Och det är någonting som vi har fördjupat oss kring, både i det arbetet som Alexia har gjort mer internt på SVA och vi har jobbat med det i gruppdiskussionerna och försöka förstå hur uppfattar man den här processen, hur går den till. Så vi börjar med en kort introduktion från Alexia och Åsa som redovisar de resultaten från våra studier och så följer det en kort diskussion på det igen.
Så tema två handlar om hinder, upplevda hinder. Och här har Åsa tagit fram hela grejen från händelser ute i fältet till att den SVA vill ha in djuret där i grått. Sen kommer det här hantering, förvaring, paketering, skicka. Och sen SVA undersöker och skickar ut feedback. Och vi tänkte kort redovisa den input som vi har fått från den som rapporterar in, den som tar emot och den som skickar in. Vad är de upplevda? Vilka är de upplevda hindren? Den som rapporterar, det här, jag sa att det var direkt hälften som inte kunde skicka in fallet om vi begärde dem att göra det. Och om vi tittar på hanteringen, ja, det tar tid innan man har rapporterat och tills SVA återkopplar och säger ja, vi vill ha in djuret. Och blandar djuret borta eller personerna är borta från platsen. En annan hinder, de har ingen möjlighet att hämta djur eller prover. Kanske de var tillfälligt på plats eller igen, djuret har försvunnit. De kan eller vill inte hantera ett dött djur. Det är obehagligt eller kanske det finns en annan anledning. Eller de är oroliga för smittan. När det gäller förvaringssteget, innan de kan skicka in, de måste förvara kroppen någonstans. Som jag nämnde tidigare, den alldeles största faktorer som påverkade deras svar var att de inte hade kyl- eller frysförvaring. 61% uppgav att det hade stort eller mycket stort betydelse. Paketering. Man kan inte skicka in hur som helst. Man måste invänta rätt förpackningsmaterial så att det kan skickas på ett säkert sätt. Och i så fall, det tar tid igen att få den där förpackningsmaterialet och man måste hämta ut. Och sen att skicka. Man måste lämna in kartongen på ett särskilt ställe. Det är en krånglig process. Och sen som vi har hört från fokusgruppsintervjuer, återkoppling är väldigt viktigt för engagemang. Och vad är de hinder som de på SVA upplever? Vi hade fokusgruppsdiskussioner även på SVA, de som har tagit emot. Så vi har kommit till den stegen att någon har kontaktat SVA, SVA har gjort sitt bedömning och vill gärna ha in det där djuret för undersökning. Den är prioriterat, men den skickas inte in. Och varför? Ja, vi ser lite samma sak som rapportörerna uppgav. De kan inte hämta eller de saknar frysförvaring. Men det också är många rapporter där kontaktuppgifter saknas. Eller vi tog kontakt men vi fick inget svar. Men djuret ligger där ute och vi vill gärna ha in den. Rapportören kanske vill inte. Och som Erik var lite in på också, även om vi vill ta emot, våra resurser är begränsade. Antingen det är ett stort utbrott och vi har arbetstoppar eller ekonomin inte tillåter. Och sen efter de har ansträngt sig hela vägen till att få djuret till SVA, trots allt det där, ibland är det helt enkelt förruttet eller olämpligt för undersökning. Mm. Och då ska jag säga lite om de här personerna som vi träffade i fokusgruppsintervjuerna. Och som jag sa innan så är detta de som är riktigt engagerade. De som gör det här extra arbetet med att faktiskt skicka in och vad de då tycker. Och jag har lagt in citat här som ni får läsa om ni kan medan ni lyssnar. Det är varför jag gillar dem så mycket. Men om vi börjar med kontakten med SVA så är man väldigt positiv till den. Man tycker att det är ett väldigt trevligt bemötande man får när man ringer dit där och kunnig hjälp och så. Det som man ser som ett problem det är att man inte alltid kan få den här personliga kontakten. När och att man faktiskt är ute i naturen är ofta på kvällar och helger och då är det, funkar inte detta riktigt. Så det är ett sånt där hinder man ser. Men när vi sen kommer vidare då till att SVA faktiskt vill ha in djuret och man vet det, då är det den här hanteringen. Och de här personerna, de anstränger sig verkligen. De lägger mycket tid och energi på att hantera de här djuren ute i naturen. Och det är en besvärlig process, det är en tidskrävande process. Men de gör det. Där finns en oro för det här med smittsamma sjukdomar där. Att man hade velat ha bättre information om hur
hur man kan hantera olika djur då, om det finns risker för ens egen hälsa. Och det gäller faktiskt på förvaringen också, där man tar hem detta här till sin egen frys kanske och lägger det där. Det finns lite olika syn på om det är, man känner att man behöver mer kunskap helt enkelt om vad som är okej att lägga i den egna frysen och vad som inte är okej. Men de flesta har inga problem att lägga det i frysen, om det inte är väldigt stora djur då, givetvis, där är det ju problem. När det gäller paketeringen så är man väldigt positiv också. De här boxarna, man säger, de kommer nästan innan man hinner börja vänta på dem. Det är snabb respons och de kommer ut snabbt. Sen är det lite mäckigt att packa ner, särskilt när det är lite större djur. Och remissen är man inte, tycker man är lite omständlig ibland då. Nästa stora utmaning, det handlar om det här med att skicka in djuren. Och där finns ett väldigt utbrett missnöje med posten, kan jag meddela. Man tycker att det är väldigt besvärligt. Och många av de här personerna, de transporterar djuren många mil, bensin och tid för att då ta dem till ett postkontor som kan ta emot det här. Och de använder också sin erfarenhet här från tidigare gånger. Man ska veta vilken dag man ska göra det, man ska veta vilken tidpunkt man ska göra det. Allt för att det här djuret inte ska bli liggande någonstans och då töa upp om det är djupfryst. Så att där är mycket sådant. Och här har man väldigt många förslag på förbättringar. Man vill ha en lokal SVA-representant. Man vill ha en sån här fryscontainer utanför SVA som man kan slänga in djuren, som de säger. Och kanske en upphämtning av stora djur ute i landet en gång i månaden eller sådär. Sen kommer ju då den här feedbacken, och som jag sa innan så är den ju väldigt viktig i detta här för att motivera människor att faktiskt skicka in djuren. Det är också så att man tycker ibland att den är lite långsam, tar lite tid, att man får lite ytligt svar. Ibland får man yttre våld, trauma, och det tycker man att det kanske var lite, vet man då att man har skjutit det här djuret kanske så, men man vill ha lite mer gärna här och blir ibland besviken. Och inte minst för att man då tycker att man har hanterat det här döda djuret enligt alla konstens regler med frysklampar, och sen så får man svaret då att förruttnelsen har gått för långt, så blir man besviken på det. Så, det var det som vi såg i de här. Nu ska vi fortsätta med workshopen, Maria. Mm. Och den här gången vill vi komma in på det här med hur vi kan åtgärda olika hinder för att skicka fallvilt. Ni såg den långa processen, den långa kedjan. Finns det någonting där ni befinner er i den organisationen, inom era arbetsuppgifter eller kontakten med SVA via er organisation och arbetsuppgifter som kan underlätta för att faktiskt få de här djuren inskickade? Det är det som vi tänker att vi ska ägna de kommande 10 minuterna åt. Så 12:02 samlar vi ihop oss igen. Jag tänker att online så blir ni utskickade i era grupper, och här i rummet så sitter ni kvar i de grupperna som vi befann oss i. Jag tror du fick en mic. Ja, men er undersökning handlar ju om de som har skickat in, men har vi någon kunskap hur många som vet att de ska skicka in också? Är det undersökt? Mm. Det vi har undersökt är dels de som har rapporterat in, nu skulle man inte gå så långt ifrån, till SVA. Och de som finns med i gruppdiskussionerna som vi har gjort, det är de som har skickat in också. Jag kan flika in, när man rapporterar in, man måste få ett godkännande från SVA innan man faktiskt, när man rapporterar in, får den, ja, vi vill ha den, och då skickas den in. Så var det frågan? Nej, utan frågan är mer, skulle det kunna vara intresse också, till exempel på den här stora SLU, återkommande attitydundersökningen, den går ju mycket bredare, även ta reda på hur många vet om att möjligheten finns. Mm. För det finns kanske en potential där också att se att 25% av alla svenskar vet att den här möjligheten finns och att den borde göras. Ja. Vet vi någonting om hur kunskapen är bland allmänheten om möjligheten att skicka in till er?
Nej, det vet vi inte, för vi har bara tagit med i enkätet de som har faktiskt rapporterat in och svarat på enkät. Och det är en väldigt viktig fråga. Även där såg vi att 85% rapporterade bara första gången och 50% hade googlat fram att vi finns. Då förslaget är att ta kontakt med Camilla Sandström och Göran Eriksson med deras den här återkommande undersökningen. Mm. För det är en liten fråga. Det går ju att byta ut en del frågor. Mm. Och det här kan ju vara en sån som kan vara värd inför framtiden. Vi kanske helt enkelt ska fortsätta på frågorna nu, om det finns fler funderingar. Ja, men då bidrar jag med en fråga från den digitala delen av konferensen. Det är Antti Oksanen som undrar, hon har en fråga om transportlogistiken för kadaver. Hur det ser ut, alltså hur bra den fungerar om man tittar från norr till söder. Ja, jag kan be Erik om hjälp här också, men vi använder oss av Postnord för att skicka upp allt till 20 kilo inom kartonger, och det är över hela Sverige. Sen om det är större djur, då är det mer utmanande, då måste de fraktas när hela kroppar, och för vissa djurarter, stora rovdjur, har vi stora containers som man kan packa och skicka. Samma för marina däggdjur, vi löser det med frakt i faktiskt kadaverpåsar för människor. Det är väldigt dyrt och det är också en stor begränsning. Det var det något mer om inskickandet. Mm. Släppkärran också, ja. Man kan köra in privat faktiskt. Och medelersättning får man. Alla tankar, frågor eller reflektioner på det vi har presenterat här är välkommet. Okej. Ja, jag tänkte, ni pratar ju om hur mycket fallvilt som kommer in per invånare i olika delar av Sverige. Jag tänkte det skulle kunna vara intressant att veta också hur stor andel av den faktiska arten i olika regioner som kommer in. Mm. Det kommer ju variera ganska mycket vad de här observationerna representerar i form av viltpopulationen. Tack. Absolut. Ja, jag tror inte. Nej, men det stämmer. Det kommer också spela roll vart man är i landet, vad man har för vilda djur där. Och vi, ja, i den första delen vi har djupdökt i just den frågan faktiskt. Jag tänker lite på det som inte skickas in. Kanske man har en uppfattning om vad det är för dödsorsak, om det uppenbart att det är en sjukdom eller svält kanske. Hur viktigt är det för statistiken att ni får in allting, eller ska man uppmana till att skicka in sånt som kanske är ganska uppenbart också, eller hur tänker ni? Där är som en del av vidareutveckling, rapportering kommer bli väldigt viktigt och är viktigt. Om man kan, det finns flera steg i den kedja från händelse till att vi tar emot. Och, om vi har bra bilder och bra beskrivningar kan vi göra en bedömning redan då från rapporten och säga stort tack för informationen. Det bidrar till vårt övervakningen, men vi behöver inte ta emot och bekräfta eftersom vi vet vad dödsorsaken var. Där. Och sen de andra som inte skickas in från andra hållet, från rapportörens håll, då var det mer frågor om de var oroliga för smittan, även om de visste inte varför den dog, eller de kunde inte förvara djuret. Och det var lite samma nästan för alla djurkategorier. Ingen hade problem att skicka in en fladdermus. Men och kanske rovdjur var lite
lägre ner på skalan om att ja, jag skulle kunna tänka mig skicka in. Men annars var det ganska jämnt över djurkategorier, över de djuren som om man sa nej, jag kan inte, det spelade inte så stor roll om just art. Det var andra anledningar där. Jag kanske har inte svarat helt. Var det mer där som du undrade över? Jag tänker till exempel om jag skjuter en skabbräv. Då är det ganska uppenbart. Ja. Ja, jag sa till exempel om jag skjuter en skabbräv, då är det ganska dödsorsaken ganska uppenbart, men rapporteringen av den här kan man ju fundera på. Ja. För viltövervakning då? Precis, och det är där vi kan vidareutveckla vår att nå ut med sånt information, att även sådana fall är viktigt att rapportera. Egentligen, att ta emot rapporter, ja, det är en begränsade faktorer om man måste manuellt hantera alla dem, men om man samtidigt utvecklar ett system för att kunna mer automatisera de rapporterna som vi kommer in, vi kan använda rapporter som vår stora, en stor del av den verktyg för att övervaka viltsjukdomar. Och så ja, i den frågan är det viktigt att även skabbräv som någon tycker att jag redan vet varför den dog skulle kunna rapporteras in för oss. Det är viktigt. Ja, jag heter Vibeke Neumann från SLU och jag undrar vad. Jag tror alla vi sitter här är naturintresserade, så vi är kanske lite en fel målgrupp. Vi borde lite i vad Jens sa i det spåret, att vi att det kan vara kanske bra att också utvidga frågan, vad kan din organisation göra med folk, alltså organisationer som har inte någonting med vilt att göra. Därför den gruppen kommer att bli större och större, som är kanske inte har en direkt koppling till naturen eller är vilt intresserad eller naturintresserad. Med tanken att urbanisering ökar och med mera. Ja, precis. Ja, nej, det är helt rätt. Och det är just igen, de som svarade på enkät, de googlade fram, de hade aldrig hört talas om den här möjligheten eller visste inte om det. Och när jag pratade med mina bekanta vet de inte om programmet. Så ja, den outreach till icke vilt intresserade eller andra människor är väldigt viktigt. Nu hade jag en fråga här. Jag jobbar på Länsstyrelsen på Gotland och för 2 år sedan hade vi ett ganska besvärligt fågelinfluensautbrott. Och när man då har ett, alltså man hittar döda djur, man hittar kanske i lite större omfattning. Vi skickade in några stycken först. Ni konstaterar fågelinfluensan. Yeah. Det betyder att det kan ju inte hanteras hur som helst och av vem som helst. Yeah. Så då kan man ju inte låta allmänheten hålla på, kanske skicka in fåglar lite sådär från höger och vänster. Utan då måste man ju organisera någonting. Och då träder kanske vi in och andra. Men då, man kan också uppleva det vi då, det finns ett behov av liksom en akut, nästan en jour. Och naturligtvis så har det förmåga att hända på helger, på söndagar och sådär. Och kan vi då kontakta er på en söndag? Ja, jo, jag vet att Erik och ni är rätt tillgängliga så. Men det finns i de här sammanhangen liksom en jouraspekt som kan vara ganska besvärlig att hantera. Jag förstår. Vi har vår statsepizootolog Carl, som du har. Skulle du ta den? Ja, men vi har en tjänsteman i beredskap som. Hej, Carl Ståhl heter jag. Alltså vi har ju jourverksamhet, så vi är tillgängliga dygnet runt. Så att och de kanske de vanligaste frågorna. Vi är ju mycket till för lantbrukets djur och veterinärer som ringer, men vi tar ju emot jättemycket samtal från allmänhet och jägare och vem som helst. Sen kan vi kanske inte lösa allting på jourtid när det gäller kontakten med vilt. Den går ju över på vardagarna, men de akuta frågorna kan vi ju ta. Och då är det 67 40 01 018. Så att alla vi är välkomna att ringa. Tack. Vi behöver bryta där för att ni ska kunna avrunda och för att vi ska kunna gå vidare i programmet. Så ni får avsluta. Ja, jag skulle bara säga jättestort tack för er engagemang idag. Fantastiskt. Det känns lite som jul att få så mycket bra
idéer och förslag. Vi kommer att ta med det som ni har bidragit med in i vår projektslutrapport som Maria redan nämnde. Det ska in senare på våren nu. Och det här workshop och faktiskt projektet i stort, resultat som vi har fått från den, har gett oss ett fantastiskt underlag för att kunna vidareutveckla vår viltsjukdomsövervakning. Och som Erik började med det här konceptet med One Health. Viltsjukdomsövervakningen spelar roll. Det spelar roll för de viltförvaltningsfrågor som vi har. Men och de även kan ha negativa ekologiska, ekonomiska, sociala konsekvenser. Så att kunna gemensamt, det här viltsjukdomsövervakningen känner vi verkligen att det är lite ett gemensamt ansvar som gynnar oss alla. Och stort tack. Stort tack. Då tackar vi alla talare. Tack så jättemycket. Ett ganska långt pass här innan lunch.